Hej, jag heter Sia. Int Kia, Sia. Jag föddes 1/1/2003, nästan just efter nyår. Min mamma och pappa hade varit på fest och mamma drack ett glas champagne när jag ville komma ut. När mamma och pappa fick veta att jag var en flicka blev de jätteglada. För de hade bara haft pojkar för det, 3 stycken. Hemma hos mig är det ganska vilt. Jag har 3 storebröder. Anton, Mikael och Kristoffer. De är 21, 18 och 16. Jag måste ganska snabbt lära mig försvara mig själv. En gång tyckte de att det var en bra idé att leka krig i skogen, så de sköt på mig med luftgevär. Min bästa vän heter Liv. Vi har känt varandra sen dagis. Liv är jätterolig att vara med, men ibland är hon jättefjantig. Vi brukar hitta på en massa crazy idéer. När vi började skolan skrev vi ett brev till rektorn om att vi skulle få vara på samma klass. Och det funkar. Vi är nästan varje dag tillsammans. Efter skolan brukar vi ofta gå och prova kläder. Fast vi inte alltid har råd med det så brukar vi ändå prova. Ibland så brukar vi välja ut superfulla kläder åt varandra. Sen måste den andra prova dem. Och sen brukar vi hashtagga dem med hashtag fulsnygg. Förutom Liv så är Emil också jätteviktig. Vi blev ihop förra året och jag har varit kär i honom jättelänge. Jag och Liv ska på sommarläger och Emil ska också dit. Jag tror att det blir den bästa sommaren någonsin. Det var jag. Hej då!